Rittola finns båda framför målpass igen. Leksand i ledningen. Bra prestation av Rittola där också. Det blir den här möjligheten istället för Leksand. Och där kommer ett mål för Rittola. Så sen den här passningen som studsar lite rätt för Rittola. Men vilket avslut. Första stolpen. Till Gartner som spelar vidare. Mattias Rittola öppen gata. Mål! Leksand har ledningen 0-1. Hedman. Till Rittola som gör mål. Hans andra i matchen. Framåt Rittola. Det är Persson och det är 2-0 för Leksand. Rittola håller i, tar skott i mål. Mattias Rittola stänker in den där. Som 12 Olofsson läge här. Rittola, det smäller efter 13 sekunder. Tar fram pucken sen. Där är Tombur och Rittola vänder runt och sätter avgörande till Tombur. Mattias Rittola. Här uppe är Rittola som kommer loss också. Rittola helt fri mot Hansens. Här är mål! Rittola är 2-0 och vi har inte ens spelat 6 minuter. Nej. Oj, oj! Nej men vad är det frågan om? Vi ju vinst varje gång. Rittola. Från slutspelet kändes som det bara rullade på. Det kändes i hela gruppen. Det finns ingenting som kan stoppa det här. Rittola! Här kommer 1-0 för Leksand! Mattias Rittola! Och Leksand får en drömöppning på den här matchen. Jag menar, det är minnen aldrig försvinner. Mattias Rittola! Tack. Nu är inte jag riktigt lika som Tobbe här, så det blir fusklapp på mig, tyvärr. Jag skulle vilja börja och tacka de två personer som har gjort det möjligt för mig att vara här idag. Mamma, min pappa. För alla mil ni har skjutsat mig till matcher. Till träningar. Och för att ni alltid har funnits där för mig. Vad som än har hänt genom hela karriären och hela livet. Tusen tack. Till mina bröder. Andreas, Martin. Jag vill speciellt tacka för allt självförtroende jag fick. När vi spelade landhockey hemma när vi var små. Så vill jag tacka er för vänskapen genom livet. Tack till er båda. Lilla syster Fanny som alltid har funnits där när det har kommit till saker som inte har handlat om hockey. Tack så jättemycket. Till Josefin, min fru. För 17 år sedan började våran resa just här i Leksand på hockeygymnasiet. Idag står vi här med två fantastiska döttrar, Ebba och Stella. Du har betytt så otroligt mycket för mig genom alla år och hela resan. Du är en fantastisk mamma och du är min bästa vän. Tack.
Till Leksands IF, hela organisationen och alla människor som jag har lärt känna i de här underbara åren i Leksand. Jag skulle jättegärna stå här och nämna er alla med namn, men tyvärr så säger Sivor att det finns ingen tid till det. Så Leksands IF är större. Leksands IF är större än en individ. Så ingen nämnd och ingen glömt. Till alla lagkamrater, tränare och i mitt fall en hel hög läkare. Tusen tack. Jag vill tacka Jesper Ollas och ledare och spelare nere vid juniorerna för att jag har fått en chans att vara med på er resa in i framtida Leksand. Tack. Tack. Till sist, Leksand Superstars och alla leksingar runt om i Sverige. Det har aldrig spelat någon roll om det har varit Västervik borta i omgång 37. Eller om vi har tagit över Skandinavien helt fullkomligt. Eller om det är som idag, det bästa som finns, ett fullsatt Tegera Arena. Ni finns överallt och ni gör varenda match som Leksands spelare väldigt speciell. Tusen tack till er alla. Tack. Nu vinka. Nu kommer han. Och Mattias Ritula mottar ikväll blommor och gåvor av Andreas Hedblom och Claes Bergström. Från Leksands IF. Patrik Zachrisson från Leksands IFs herrlag. Mats Stenegren från Leksands IF supporterklubb. Oh, samt Torbjörn Olsson från Leksands Superstars. Ja, jag kan göra det. Tusen tack.